1956 intog Schellenott och Charlie Mills Solvalla. Första priset var höjt till 50 000 kronor, en summa som var given för den franska travdrottningen. Veckan innan elitloppet träningsjoggade hon inne på Solvalla i farter som andra hästar inte var i närheten av. Hennes följeslagare Charlie Mills låg förnöjt med den obligatoriska cigarren i mungipan. Cigarren, den tog Charlie Mills bara ut när han sov, åt eller körde lopp. Tillägg och vida svängar var ingenting som hindrade Schellenott denna dag. I första heatet tog hon sista kurvan i sjätte spår och fångade in en undflyende Tampico kort före mål. I det andra heatet körde Charlie Mills mer offensivt och redan 200 meter från mål hade han en klar ledning. Men då kom hon, Frances Bullwright, med en riktig slutspurt med Guy Nooney i släptåg. Schellenott fick sträcka på sig och vann loppet på strålande 1.16,7. Frances Bullwright och Guy Nooney noterade båda 1.17 blankt. Nytt svenskt rekord.